Och vinnaren är en sajt som skapats av en trendkänslig grupp av entreprenörer som utnyttjar webbens möjligheter för att ge alla fikasugna fredagsfika. Stort grattis till Unik Fika. Johanna, Jennifer och Moa, hur tänkte ni när ni tänkte ut den här geniala planen? Ja, alltså från början hade vi flera olika idéer, men sen så var det här den bästa, så blev det så. Hur många gånger fikar ni en genomsnittsdag själva? Många gånger. När jag gick i skolan så hade vi en sån speciala Helsingborg som heter Bulle med Bulle. Vet ni vad det är för någonting? Nej. Då tar man en chokladboll och så stoppar man in den i en vanlig fralla och så klämmer man ihop från bägge hållen och så äter man rakt in. Är det fortfarande det mest populära fikan på er sajt? Nej, vi utbildar oss till konditorer så vi försöker göra lite mer avancerade grejer då. Vad tyckte du om Bull med Bullen? Kan det vara en vinnare förutom på den högstadsskolan där jag gick? Ja, det är nog en bra idé. Den är bra så länge man tar så mycket smaklökar så alltså funkar det helt okej. Skulle du vilja berätta något mer om livet kring sajten? Nej, vi... Jag vet. Tacka någon. Ja, vi vill tacka vår skola främst, för utan dem hade vi aldrig klarat det här. Så, ja. Kommer ni bjuda dem på en Bull med Bulle? Ja. Ja, det får ni. Stora applåd till gänget! Bra jobbat!